Camilla heter jag och jag jobbar som vårdlärare på MOA Lärcentrum. Jag tänkte att jag skulle gå igenom kapillärprovtagning och visa hur det går till. Kapillärprovtagning innebär att man tar ett prov i något finger. Innan man tar provet så är det viktigt att man har använt sig av de basala hygienrutinerna. Jag har tvättat mina händer. Jag har spritat mina händer och jag använder handskar. Något som också är viktigt innan man tar ett prov är att ta reda på om patienten bär på någon blodsmitta. Innan jag tar det här provet så har jag också kontrollerat patientens namn och personnummer så att jag har dragit ut rätt underlag för provtagningen. En annan sak som är viktig att tänka på det är att se om det är ett fasteprov. Om det skulle vara ett fasteprov så har jag även frågat patienten om patienten har varit fastande från 12 midnatt. Skulle det vara så att patienten inte har varit där, då får patienten komma tillbaka en annan dag. Men jag börjar med att kalla in patienten för att ta provet. Det som är viktigt att tänka på innan man börjar att sticka, det är att känna att händerna är varma. Skulle det vara så att handen är kall, då får vi ett väldigt dåligt blodflöde. Och då kan man göra så att patienten får ställa sig under en varmt rinnande vatten en stund. Som jag pratade om innan så har jag tvättat mina händer, jag har spritat mina händer och jag använder handskar. Jag har kontrollerat patientens personnummer och namn och ser att jag har dragit ut rätt underlag. Jag använder mig av patientens långfinger, viker undan de andra fingrarna. Jag tar ett fast grepp och håller stadigt samtidigt som jag pratar med patienten och talar om vad som kommer att hända. Det är viktigt att patienten förstår när provet kommer tas så att patienten håller handen stilla. Jag vill inte att patienten rycker undan sin hand, vilket kan skapa mer skada. Jag tar ett stadigt grepp. Jag talar om för patienten att jag kommer att sticka. Jag trycker så att jag har fingerblomman lite stasad så att det blir som en liten kudde. Jag har tagit ett stadigt grepp i fingret och innan jag kan sticka så måste jag givetvis sprita patientens finger. Jag använder mig av en tuss. Och jag spritar ordentligt där jag tänker sticka. Skulle det vara så att patienten skulle ha en smutsig hand så är det även bra att be patienten tvätta sig innan man spritar. Jag ser också till att vänta en stund så att instickstället är helt torrt. Skulle det vara så att man sticker innan det har torkat till helt, då kan det svida för patienten och det är inte så trevligt. Jag håller ett stadigt grepp. Se till att fingerblomman är lite uppsvälld. Jag rör inte området där jag ska sticka. Jag lugnar patienten. Jag talar om att jag kommer att sticka och att det är jätteviktigt att man inte drar undan fingret. Sticker till snabbt. Viktigt att lägga lansetten i en avfallsburk för smittförande. Jag släpper lite på fingret.
klämmer lite, ser att jag får en droppe. Det är viktigt att först torka av den första droppen. Sen trycker jag igen. Det är viktigt att man inte stasar eller trycker för mycket, utan jag släpper efter, trycker, släpper efter. Och det är för att vi inte vill att blodet ska bli att det blir hemolys. Jag har tryckt fram blod och jag fångar upp det. Släpper och trycker. Jag ser till att jag får det blod jag behöver. Och jag försöker arbeta ganska snabbt så att blodet inte koagulerar. Torkar av överflödigt blod. Och patienten får ett plåster. När provet är taget så tar man av sina handskar och kastar dem och spritar sina händer. Innan jag tar provet så har jag kontrollerat patientens namn och personnummer. Jag själv har använt mig av basala hygienrutiner. Jag har tvättat mina händer, jag har spritat mina händer och jag använder handskar. När jag har utfört provet så kontrollerar jag patientens personnummer en gång till för att se att jag verkligen har märkt mina prover med rätt namn och personnummer.